måste, alltså man måste röra på benet där uppe, för sen så måste man bromsa. Ja, ja, den, för det är den här, det där hålet är så jävla litet, jag fattar inte hur rasken ska få plats. Alltså det är så tajt där. För råttan var såhär, vad har ni några fjol? Jag ska göra så gott jag kan. Försök lite.